När jag åker till jobbet så tänker jag mycket på hur jag ska lägga upp min arbetsdag. Det är ju familjer som man lär känna väldigt väl. Som också gör att det är viktigt att det blir en, liksom ett bra pass tillsammans. Jag jobbar på LIVA. Det är en avdelning där man ligger länge. Det står för långtidsintensivvårdsavdelning. Vår patientgrupp är framförallt extrempraturer, men också barn med olika syndrom som sätter sig framförallt på muskler som gör att de inte orkar andas utan behöver hjälp med hemrespirator. Många har trakeostomi. Jag jobbar på LIVA för att det är så fantastiskt roligt att följa de här barnen. De kommer till oss och är pyttesmå, svaga, jättesjuka. Det är en familj i enorm kris. Och så får de tid att tillsammans som familj växa. De blir starka tillsammans. Föräldrarna får lära sig att ta hand om ett barn som har track och ligger i hemrespirator. Och sen så efter många månaders vård så får de komma hem och det är som familj, och det är så fantastiskt att se och få med om.